Jag har alltid velat göra en video om detta och nu när jag såg att Keo gjorde en i veckan så kände jag att nu är det dags. Nu ska vi prata om sprit. Jag dricker inte alkohol och det finns två anledningar till detta, eller egentligen tre, men två av dem hänger ihop. När folk frågar om jag vill ha så brukar jag säga nej tack, alkohol har samma påverkan på mig som dunderhonung och jag är inte Bamse. Alla över 30 fattar precis vad jag menar, inte alla under 30 förstår vad jag menar, men resultatet är detsamma. Jag får skit ut i magen. Direkt. Och anledningen till det är att min övre magmun är ständigt öppen, så när maten åker in genom porten så stängs den inte och all syra stiger rakt upp igen. Hurts like a motherfucker. Anledning två hänger på sätt och vis ihop med anledning ett. Jag har nämligen ulcerös kolit som jag pratat om i en tidigare video. Det är ett kroniskt sår på tjocktarmen och det gillar inte alkohol so much. Och anledning tre, som det mesta av den här videon kommer handla om, härleds tillbaka till sena mellanstadiet, tidiga högstadiet, när alkoholen liksom kom in i bilden. Jag var en väldigt logisk pojke. Jag såg det som drack, jag studerade dem och jag kom till en slutsats baserad på dessa observationer. Grundtesen var att man gick i skolan 5 dagar i veckan men var bara ledig 2 dagar i veckan. Och det vanliga var att man drack på fredag och lördag kväll så att man skulle uppnå bakisstadiet på söndagen som förhoppningsvis skulle vara borta lagom till 7:45 inringningen på skolan på måndag morgon. Fredag kväll. Man börjar dricka och framåt 11:30 så börjar minnesluckorna infalla sig och de som var coolast, det vill säga de som drack mest, de blev som vi sa i Skåne på den tiden blagade. Djupt alkoholpåverkade. Och dessa tog som hand om av de som inte var riktigt lika coola, det vill säga de som inte drack lika mycket. Lördag morgon eller tidig eftermiddag så vaknar de och börjar förbereda sig för den riktiga kvällen då allt ska hända. Man ska våga dansa. Man ska våga vara rolig. Man ska våga prata med den där tjejen och den där killen. Man ska våga hångla. Man ska våga hamna i den där situationen när tjejen är mer borta än villig och killen är mer mjuk än hår mellan benen. Återigen infaller sig minnesluckorna då det blagade tillståndet blir allt större. Söndag. Man mår skit. Man minns väldigt lite. Man spyr och man lovar sig själv att jag ska aldrig mer dricka igen. Eller jag ska aldrig mer dricka lika mycket. Eller jag ska inte dricka lika mycket från den där dunken. Måndag i skolan. Om ni trodde att det var helgen som var det roligaste för de här som var coolast. Ha! Där trodde ni fel. För på grund av alla dessa minnesluckor så var det ju först när kompisarna berättade hur roligt man egentligen hade som man verkligen kände att man hade roligt. Och detta var för mig himla ologiskt. Varför skulle man uppleva allt det roliga genom andra och inte minnas någonting själv? Varför ska man må skit de 2 dagarna i veckan man inte går i skolan? Här kommer lite alkohol pointers. Det är jäkligt jobbigt att vara till besvär för dem som frågar om man vill dricka någonting och man säger att man inte dricker. Vi har kranvatten. Det är så himla tråkigt att folk inte vågar leva ut sina känslor när de är nyktra. Jag spelade full en gång för att en tjej skulle våga närma sig mig. I jump if you jump. Jag kan ibland känna att det vore ganska skönt att dränka sina sorger och alkohol, men nej, jag måste hantera livet när livet är skit. Jag sparar fett mycket pengar på att inte dricka, ungefär som att inte röka. Jag har absolut inga problem med folk som dricker. Spy bara inte på min matta, mina kläder eller i min tunnelbanevagn. Tack. Alkohol är för en del ett av livets stora njutningar, men samtidigt också det som förstör i så många familjer. Frågor. När dricker du alkohol och varför dricker du alkohol? Om du är väldigt ung och inte har kommit till den där åldern än, vad tycker du om alkohol? Kommer du börja dricka? Varför tror du att du kommer börja dricka? Eller varför tror du att du inte kommer börja dricka? Berätta gärna i kommentarer för jag uppskattar verkligen att få massa kommentarer. Tack för att ni har tittat. Vi ses i nästa video. Skål!